Hejsan allihopa, boysen här och välkomna till en ny Youtube. Och idag kör jag utan intro, utan musik i bakgrunden, utan facecam. För att jag vill bara ge en information om att jag ska göra Ronaldos Road to the Glory. Och jag är ledsen, jag har fuckat upp lite grann. För att den här buggen på FIFA, det är inte jag som har fuckat upp. Det är den här grejen som har fuckat upp. För att det står att jag har spelat 49 matcher och 39 mål. Men så du ser på min rekord, jag har spelat en match själv. Det är bara den här, de som har gjort det här av kampen åt mig som behövde köra match för att få in lite coins. För att sälja de här spelarna. De här blev över. Då kommer jag ta bort från min trade pile snart när jag har sålt. Dock så är division 1. För att man är ju det när man köper ett account. Och jag tänkte inte på det. Så vi kommer köra online enkelmatcher. Och så kommer vi bygga upp först till ett portugisiskt bronslag, portugisiskt silverlag och ett portugisiskt guldlag. Sen så kan vi vinna division 1 med det. Och det kommer inte bli så svårt att ta oss till division 1. Men då kommer vinna division 1 ska bli lite svårt. Det blir en utmaning för oss alla. Och det blir rätt roligt att köra med Ronaldo. Och nu kommer det skada. Jag ska bara. Ja. Det var det jag ville säga. Jag ska ha Q&A också. Så ställ era frågor där nere i kommentarsfältet. Spamma frågor. Bara skriv så sjukt många frågor som ni bara kan, ska försöka svara på dem. Plus att jag har faktiskt brutit armen. Och det är jättemörkt ute. Det är därför jag inte har någon facecam. Men glöm inte att ni fortfarande kan använda min rabattkod BOYSFIFA på goldah.com. Kommer att finnas en länk i beskrivningen. Och där är det väldigt, väldigt billigt på riktigt. Väldigt, väldigt billigt. Så det är i alla fall därför jag inte har laddat upp. Jag har brutit armen då. Men det är så här det kommer bli. Och Ronaldo's Road to Glory är på väg. See you later, everybody. Just things about to go crazy.